Här behöver vi det absolut starkaste vi har. Ringer det några minnesklockor när du ser de här? En liten, liten en minne liten. Från 1997 tror jag poppar upp någonstans när jag ser de här. Ge allt du har här nu. Okej. Okej? Ja. Är du redo? Ja. Kör! Kör med röst, kom igen! Han vet ju precis vad han ska göra. Ja. Han det enda ni kan göra är att heja och heja och peppa. Nu har de ju tryckt i här, vet du. Med allt vad de har. Det svåraste. Svåraste läget. Okej. Okay. Ja. Har du lugnt, Magnus? Det har gått om tid. Nej, jag kan inte. Vem vi ligger då? Det är säkert. Nu har han satt den. Raka ben! Raka ben och gå i tryck! Gott om tid! Åh, han satt den här. Det ser bra ut! Det är så bra, Magnus! Kom igen, ett till så sitter den lös! Jag har gott om tid! Såja! Där var den! Bra! Så var det bra! Oj, vad de hade tryckt fast den där, du. Nej, ja. Men det är helt mitt fel, för jag har en disk över ryggen som är paj. Jaha. Och det blir precis i den höjden. Oj, ja. Så jag kan inte dra därifrån. För några år sedan så tog jag sönder två diskar, men framförallt en disk i ryggen som är trasig. Och det gör att jag har svårt att lyfta från vissa höjder. Så att det kändes så perfekt. Enda stället jag inte kan göra någonting ifrån. Sen försökte jag använda ben och allting istället. Och det, så släppte det, men det kändes ändå lite som på gränsen till pinsamt. Slutet gott, allting gott, men det var inte precis det jag hade hoppats på att det skulle hända i alla fall.